300 000 prenumeranter damer här. Tusen tack till alla som har prenumererat, som har följt resan i all års tid. Idag ska jag göra någonting som jag aldrig någonsin trodde jag skulle göra. Jag ska utmana min värsta rädsla i hela mitt liv. Med handen på mitt hjärta tycker det här är helt sjukt att jag ska göra det här. Jag ska på fallskärm idag. Jag har aldrig gjort det innan. Jag är extremt höjdrädd. Alltså väldigt höjdrädd, och jag skämtar inte, jag hatar höga höjder. Jag la upp en bild på Instagram för ungefär en månad sedan och sa: shit, vi börjar närma oss 300 000 följare, 3000 prenumeranter på YouTube, vad borde jag göra? Väldigt många kommentarer har varit hoppa fallskärm. Jag vet inte varför det var just hoppa fallskärm. Sen började jag snacka om det med mina polare, och de sa: men Jomme Samuel, du borde hoppa fallskärm, gör det. Sen så blev det en bokning på hoppa fallskärm, och här är vi idag. Vad är för datum? 25 september 2020. Klockan är 11.42 och 13.00 idag. Nu ska jag upp i himlen och flaxa bland måsarna. Så fy fan! Desto närmare jag kommer slutet av nationen, desto mer och mer nervös blir jag. Jag har inte kunnat sova i natt. Shit alltså. Ah! Nu kör vi. Nu gör vi det här! Nu fucking gör vi det här! Vi är framme i Tierp. På vägen hit så såg vi några som hoppade från ett flygplan då, och bara körde, landade, de överlevde, gjorde sin grej. Men jag kan inte fatta det göra. Nu är framme, idag händer. Där gör jag, som tack för 300 000 prenumeranter på YouTube. Stort tack till alla som har följt mig, prenumererar. Och gör inte det, glöm inte att prenumerera nu. Lämna en like på den här videon, jag tror inte ni förstår hur rädd jag är. Men idag ska vi utmana min absolut största rädsla. Alltså det är det, jag tror. Jag tror det är det. Jag ska 4000 meter upp i luften, och därifrån ska jag bara hoppa rätt ut i himlen och flaxa bland måsarna. Det är lite känsla, men det är tält liksom mitt ute på en gräsplätt. Alltså det känns riktigt så här hemmabygge. Jag vet inte. Det börjar pirra i magen alltså. Det börjar pirra. Jag tänkte, jag är rädd på att åka fritt fall på Gröna Lund. 85 kilo på såna här kläder och skor på mig. Precis, de vägde nästan 2 kilo. Så är jag 87? Ja. Oh shit! Det är 3,5 då. Nu ska du skriva in din kod där, okay. Helst inte fel kod. Vänta nu, varför fick jag hjärnsläpp? Vad är min kod? Alltså, jag vet. Jo, nu. Nice, grattis. Andning och sånt när man... Du kommer få information av instruktören. Men vad kan du säga då? Det går att andas liksom. Ja, alltså jag hoppar ju med visir, så att för mig, jag andas ju då liksom. Men det är som att gå i en väldigt stark storm. Okej. Så att liksom, jag tror att håll munnen stängd, andas genom näsan. Ja, andas med näsan, ja jag hörde det. Annars får jag bara hålla andan i typ, vad är det, en minut. Hur vanligt är det att man svimmar? Nej, det är inte alls vanligt. Det är inte det? Nej. Jag har aldrig gjort det hela mitt liv, så jag... Nej, okej. Sluta bajs i byxan, du kommer att göra. Jag är medveten om att jag hoppar på egen risk, men nu kör vi. Nej, alltså det börjar pirra lite, men det känns ju lite safe. Det här ska tydligen vara den bästa, största flyggrejen i, eller fallskärmsgrejen i Sverige. Vi är 24 personer som ska upp det här planet. Grejen, jag läste någonstans att det var någon olycka i Sverige för inte så jättelänge sedan, i Norrland. Hörde du det? Om de här 19 personerna? Ja, det var 19 personer som satt i ett flyg och planet, de skulle hoppa fallskärm och planet bara tappade kontrollen och krascha. Och alla dog. Alltså jättehemskt. Och vi ska 24 personer. De var 19. Jag är lite rädd alltså. Ja. Nej men alltså jag... Ja. Jag gör det här nu bara. Sen får det fan vara nog alltså. Mitt liv ligger i hans händer. Det är... Uff. Alright guys. Try this one on as well. Make sure this one fits. Perfect. Looks beautiful. It. Looks beautiful as well. I do. This is our harness, alright? If I do this correctly, we should come back down together. So we get our left foot in there, so left and right. So turn right. Okay. Perfect. Over our shoulders. Det här sker alltså. Jag vet hur många hoppar han har gjort. How many jumps have you done? 7. This is my first day taking other people actually. So nej, vad han ljuger. I'm a little bit nervous. Nej, vad han lallar med mig. Sluta håll på. Säg inte sådär alltså. No, I have I have almost 3,000 jumps. Jävlar! So I think we should probably be okay. Alright. But nothing's ever guaranteed. Alright, and we are ready to jump. Alright. So we're gonna practice this, okay? So the first rule of the skydive is gonna be smile, right? I think you're gonna smile. Be able to do that. Yeah. Sounds easy. Mm, yeah. A lot of people kind of get out, they forget. Oh. We want a big smile for Oscar, our cameraman, right? Exactly like that. Cool. The second one, so how we jump, I call this banana, okay? So if this is the door of the plane, we're going to be standing in the plane, I'll be behind you. Okay. We'll be connected if I remember. Yes. And as we leave the plane, okay, banana. So we keep our head back, our hands on our harness here. We're going to be in the door because the door's small like this. And as we leave, you'll feel me push us out. Hips, really important, all the way forward. And our legs, they come back like this, okay? Banana.
Okay. Okay. Alright. Yeah, easy? Yeah. Cool. That's how we leave. Mm. After about 5 seconds, tap tap, you can bring your hands out, okay? That means you can okay. wave it out and stop. You will tap on me, okay. Yeah, I'll okay. tap you. Alright. Once you feel this, take them off, wave it out, cameraman, do whatever you want to do, okay? Men då, jag säger hejdå då. Nu gör jag det. Så... där uppe bland molnen och flaxar med fåglarna. Samuel, vi väntar ner på dig. Dompan är framme, skylten är framme. Vi väntar. Flaxa fint nu, flaxa. Jag kan inte fatta. Jag hade upp och öppnade dörren, jag bara, det är ingen återvändo. Jag bara hoppa. Vi står vid kanten. Alltså han bara, let's go man. Och bara, boom. Domrare, tack som fan för 300k. Ni fucking djur. Vänta. Vem ska köra hem? Jag kan köra om du vill. Kan du köra? Mm. Okej. Okay. Tack som fan för 300 000 prenumeranter på YouTube. Du uppskattar som fan. Vänster bicka, höger bicka, 300 000 bickor. Smäll på kaggen, allt det ni kan det. Tack som fan, helt ärligt. Woo! Alltså jag kan inte fatta det jag gjort det, helt ärligt. Nej, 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 ni förstår inte. Alltså känslan när man hoppar från 4 000 meters höjd i helt sjukt. Det var fett kallt där uppe. Nu har jag gjort det här, jag är fett nöjd. Alltså ni fattar inte känslan, men vi avslutar inte här. Vi ska göra ännu mer fetare grejer idag. Ska vi festa? Ja, vi är inte klara någonstans. Det är klart som fan, det är fest. Det är klart, det är fest för fan. Ikväll är fest. Ikväll har vi lite smågott och blandat så att säga. Jag tänkte mer på den här sortens dricka. Ja, saft och bullar ikväll. Nu fucking flyger vi. Nu har vi gjort det, let's go! Nu drar vi om fucking kingar! Jävla kung! Jävla kung! Är det bra? Det är din tant som är skitförbannad på mig. Hon tyckte jag körde för snabbt på en väg. Ja. Hej, hej! Gjorde jag? Jag hade 30. Åh jävla, vad körde jag i? Jag vet inte, men det kändes för fort. Okej, då ber jag om ursäkt. Ja, men jag ber om ursäkt för det. Ja, det är fint. Hej, hej! Fine, fine, hej, hej. Hon var ändå trevlig. Kör då till Karen. Vi ska då kolla på footaget från fallskärmshoppningen. Så vi behöver en dator. Vi är i Uppsala nu förresten. Och det är en bit från hemma. Så vi får låna Kjelle. Kjelle. Han är då mod i min stream. För er som har koll på mina streams så brukar jag spöa han och Sundling i varenda match. Ja, men det här är inte mitt hus, bara så att ni vet. Okej, vi är inte ditt hus. Okej. Vilken jävla spelhåla han är. Ja, det här är... Riktig man, Chris. Jävla nice. Åh, fy fan. Det är typ läskigt att kolla på när jag gör det. Vi ska föra över lite filer och så vidare. Det blir uppa lite grejer på Instagram, så in och likea för fan. Här nere är Ica. Där nere ligger vagyrköttet där, rakt fram där. Alltså fatta om jag bara står med ett fiskespö, bara... Och så bara står jag här och bara... Vilken profit. Välkommen in. Vi ska vara här en natt bara för att dricka lite saft och käka lite bullar. Det här är konstigaste hotellrummet jag någonsin sett. Jag måste tyvärr be dig lämna. Jag ska göra min grej. Nej, jag var etta bror. Flytta på dig. Spin the wheel. Stensaxpåse. Varför ska du få vätta? Helt ärligt. Ja, jag behöver också skit. Varför ska du vätta? Okej, alla stensaxpåse här i mitten då. Stensaxpåse. Jag vann. Här ut med er.
Dags för lite middag, dags för lite käk. Kasper, vad blir du på idag? Vad heter det? Tugg Burgers. Tugg Burgers, mycket tugg. Vi ska käka lite burgare självklart i 3000 subs, i 300k. Så mot Tugg Burgers som ligger typ 30 meter vårt hotell. Nu jävlar ska vi käka det. Jag tänker att jag ska maxa en burgare idag. Ganska stor, ganska hög. Många gram kött, mycket protein. Bra för bicep, bra för kaggen. Jag plockar hörnan. Och det här måste man inviga också. Jag är så jävla taggad på burgare. Jättehungrig, min kagge skriker. Aj. Tackar. Kolla på den här rackan. En 300 gram smoky. Aj. Nej, men det här skojar man inte bort. 300 gram, 300 000 prenumeranter. Tack så mycket en gång. Hur många gånger jag tackar för den här videon. Men man kan inte tacka för många gånger. Nu smäller vi oss här. Det här. Vilket jävla flux. Det här var bra. Vad tycker herrarna här då? Hur smakar det? Det är bäst jag har käkat det. Nej, men det var smakar faktiskt. Det är stark. Det här går ju rätt in i bickan, ingen annanstans för som trodde det. Tjena boys, tänkte bara säga, det har varit en lång resa. Och nu vill jag bara säga grattis till 300k som man vill. Tackar din konung. Tackar. Ringar en skål. Ja, det är skålen här alltså. Skål. Skål boys, här uppe. Alltså kolla, Daniel har skitit på sig. Vet ni hur mycket det är? Typ 5kg. Och du lägger det i en jävla säck. Alltså när vi sitter på en hamburgerrestaurang, det är så jävla ofräscht av det. Ja, det är verkligen inte is där inne, nej. Och varför tar du med en sked från restaurangen? Så att vi kan skifta lager, men du vet ju uppenbarligen inte hur man gör. Okej! Oh my god! Okej, nu har det smält lite, men jag kingar till lite grejer. Jag bara säger, det är inte ofta jag gör det här. Alltså dricker... Hur många är vi? Nej men alltså, dricker saft och bullar. Men idag händer det, idag sker det. Och jag har sagt det 1000 gånger varför vi kör det här. Och det är för att tacka till er. Och sen vill vi ha lite kul och det händer. Så jag rör upp med lite hotshots här. Och lite jungle fruits och allt möjligt. Kasper, vad tycker du om mina hotshots då? Från, om du kollar drinkvideon där. Den här är ju inte godkänd, men de andra är godkända. Ja det är så, den här var inte korre för jag la en världens klick där. Den här måste korre ta. Men vad fan? Den här ska du köra upp i käften. Då varsågod, kör. Så. Fy fan, Det är Siberi i den. Nej, jag skojar. Jag vet inte hur det här kommer om med kaffet, för det är pulverkaffe. Än en gång, skål. Ja. Pulverkaffe? Men vad fan, jag tog inte med mig riktigt. 3, 2, 1. God jul. Det jävla pulverkaffet, det är ju för fan för lite. Han smakar lite mögelsvamp. Det är det sista ni kommer höra och se från mig i nykter tillstånd. Kanske. Ett öga som gäller ikväll. Inte två. Nej. De vet. Ja. Helst helt. Ja, helst helt black. Helst blind liksom. Vi får se hur vad som händer. Nu kör vi boys. Det är nice att klubben försöker hustla oss. Vi skulle betala en viss summa, men vi betalar 1000 spänn mer. Det var ett jävla gag, men jag löste det efter ett tag alltså. Fan. Better losing when you sparkle me. She's a high elite. I'm going to 1,5 liter. Inte klara där, känns jag rakt av. They ask me who I am, I tell them I'm the flyest of breeze. Jag gör inte det här ofta, jag vill inte göra det här. Men vi gör det för 300k. Ja, för 300k. Jag har ryffat igen på det här, men det är för 300k. Ingen annan. Det är mer! Släck. Vad fan hände igår? Kan jag köka lampan? Vad är klockan? Jag mår skit, kan jag släcka lampan? 11.20, utcheckning om 40 min. Oh my god. Oh shit. Det var en hård kväll igår. Men var det jävligt kul. Det var värt. Det är 300k. Idag mår vi som vi mår. Återigen, stort tack till alla som prenumererar. Likar. Och skriver. Pling plong och King Kong i chatten. Tja. Tja då till er. Sparkling me, she's a high elite. I'm going through the motions, eating money, more in my seat. I smoke the fire, so we got a. You screamed like a little girl when the parachute. Hey, I'll say it.